Vad fan har du varit? Men, hallå. Ja, du vet alltså. Jo, jag har varit på Hawaii. Uh-huh. Ja, visst. I Kina. Du vet, väldigt roligt där. Ja, vad gör du då? Jag plockar undan. Det är bra att du jobbar med drömmarna. Betalar du då fan inte? När fan började du dricka? Sen du kom hem? Ja. Vad fan ska du då? Då ska vi ta ett blås. Vad fan, när började du röka? Sen du kom hem. Ja. Ska du gå på detta viset då, ja? Du vet, du vet jag Hawaii, jag var där. Mm. Vet du vad jag köpte? Nej. Jag köpte en sån där afrikansk kuksugargroda. Och vet du vad? Nu ska jag bara lära dig att diska. Sen kan fan med du dra. So meet me by the menorah, let's get drunk.